Stämmer 100%, men du slår inte bort några bollar så flera gånger när du bara liksom blockerar tillbaka på till exempel tredje bollen. Ja. Är du med? Så det är det jag tänker du ska fokus på. Här ska du ha första öppning, variera med skruvar och sen spela bollen på bordet. Inte slå hårt utan bara spela och flytta och få första öppning. Ja. Är du med? Även om du får läge på så, ingen säker på bollen och ha fokus på ditt eget spel. Yes. Yes. Fan, jag ser ingenting. Vem var det som började serva? Jag vet inte.